Dubbelstakning är en teknik som har förändrats mycket, framförallt under de senaste 20 åren. På 90-talet så var en sån nästan transportetappe där du prövade att hämta lite krafter till nästa motbacke. Så idag så har inte det funkat för att det går så mycket fortare i lätt terräng. Utvecklingen går mot mer och mer stakning, så jag anser att stakning är oerhört viktigt. Staking är viktig i langrenn, och i de sista åren så har det blivit väldigt populärt att träna med maximal styrka för att vara starkast möjlig i staking. Vi tjejer har mer att vinna på att vara starka över kroppen och nyttja stakningen. Styrka är en verktyg till att kunna bli bättre på snö och i skidrörelsen. Men det viktigaste och det som avgör om man ska vara en duktig stakare. Hur långa stavar ska man då ha, och skiljer sig där mellan olika, alltså om man åker traditionell skidtävling eller om man åker långlopp? När jag började åka långlopp för 5 år sedan så trodde jag att ju längre stavar man kunde åka med, desto fortare skulle det gå. Då ser vi väl på en måte att ting har ändrat sig en del den senare tiden. Mycket av den styrka och den teknik som jag har fått, det har jag ändå byggt upp sedan jag var liten, tror jag. Så man drar igenom stavtaget med hjälp av överkroppen och inte drar sig framåt med hjälp av armen. Men då tränar du inte triceps så mycket, och då måste du hålla på mycket längre, och du har säkert inte så mycket tid. Så därför så lönar det sig att göra det riktigt. Och då blir det omtrent sånt som det här. Tyvärr finns det inget sätt att staka sig upp på utan sommartid, men vintern absolut. Nej, men alltså det är det är ju riktigt. Nu då. Vintern är kommit till hus och till gård. Ligger och kviler på fjäll och på fjord. Vi tänder en flamme av natt.